Startbilen rullar, klart för start, lopp 6. Då är det dags att inleda V4-spelet, till lika fjärde avdelning på V5-an. 12 hästar befinner sig bakom startbilens vingar. Vi har medeldistansen här, lopp nummer 6. De 12 hästarna kommer och har cirka 100 meter kvar till start. Startbilen raxar och de är iväg. Mellanestar, 5 och Just Wish Book, 8 Painted Black och oladdar. Mellanestar, 6 Alfas, Lucky Luke. Galopp för 11 Hard Steel, markförlust även 7 Someone Like You. In mot första svängen, 5 Just Wish Book, och här kommer 8 Painted Black och O. Som laddar fram och testar att överta ledningen från 5 och Just Wish Book. Malmqvist sitter i spets med 8 Painted Black och O. Följer det bakom som tredje, det gör 6 Alfas Lucky Luke, 1 Singa Rauk. Vi kommer till halvvarvet med 8 Painted Black AO. Så travar 500 meter, gör det på tiden som ligger på en 10,9. Där bakom 5 Just Wish Bokon, om nu kommer upp på utsidan av ledaren. 4 Boundless uppe nu som först läst gärna spår. En trio som har lämnat lite luft ner till 6 Alfas Lucky Luke. Där bakom 1 Singa Rauk. Med det bakom 3 Captain PR Jättelucka formas till 2 Movit Brodde. Så följer en bra bit tillbaka om invändigt testade 10 Ed Sheeran. Längre bak, där finns även en New One Relation. Avslutar gör 12 Darn Pleasing. 8 Painted Black O. Fortsatt med 4 Boundless på utsidan när vi kommer upp till 1000 meter. Där bakom ett Singa Rauk som andra ytter. Klossledryggen, där finns 5 Just Wish Book och 1000 meter 12,5. Och då har vi varvet kvar till mål med 8 Painted Black O i ledningen. 4 Boundless finns alltjämt på utsidan. Ut som andra ytter, 5 Just Wish Book och ledaryggen till 6 Alfas Lucky Luke. På väg fram mot det tredje spåret laddar 10 Ed Sheeran. Som är på väg framåt, har dock en bit fram till ledaren samtidigt som vi får ledarskifte. 4 Boundless tar över från 8 Painted Black AO. Först läst gärna spår för 5 Just Wish Book. Andra ytter 10 Ed Sheeran, 8 Painted Black AO faller tillbaka. Det är med 4 Boundless som leder. 5 Just Wish Book tar upp jakten. Får med sig 10 Ed Sheeran. Följer bakom som nu som fjärde, tredje invändigt finns även 3 Captain PR. Vi är med 4 Boundless, drar det 1500 meter på 13,6. Här kommer 5 Just Wish Book. Invändigt 6 Alfas Lucky Luke, 10 Ed Sheeran mellanhästar. Där bakom 3 Captain PR som femte. Upp som sjätte, 2 Movit Brodde. Det är 4 Boundless som leder bakom 5 Just Wish Book. Luckan finns i 6 Alfas Lucky Luke. Mitt i banan där testar 2 Movit Brodde. Så nu kommer vi av fjärde spår där emellan 10 Ed Sheeran. Mellanhästar 3 Captain PR. Inför upplopp med 4 Boundless, 5 Just Wish Book. Testar att gå in här kan den sista biten. 4 Boundless för 5 Just Wish Book och så kommer upp på utsidan. 4 Boundless, 5 Just Wish Book och de är i bredd sista biten. 5 Just Wish Book kopplar repet. 5 Just Wish Book.